Jag heter Fanny och nu ska jag ta reda på vilket program som passar just mig och kanske dig. Häng med! Morgan? Morgan? Ja. Tog lite fika bara. Tjenare, tjena! Nej, så här. Jaha, okej. Okay. Du är välkommen till sånt där. Tack så mycket. Här ska du veta, här har vi haft skola ända sedan 1800-talet alltså. Men Morgan, finns det inte någon annan som vet mer om skolan än du? Ja, men du, häng med till rektorn då. Ja. Solbergaskolan är en gymnasieskola med 4 högskoleförberedande program. Naturvetenskapliga programmet, teknikprogrammet, samhällsvetenskapliga programmet och ekonomiprogrammet har vi. Du ska ju hälsa på samhällsprogrammet här och nu ska du få vara med en debatt och det kan gå lite livligt i här inne. Nej, men så farligt tror jag inte det kan bli. Kolla på det sen. Då fan, varför har vi dem i tyngdsystemet om alla bara kan fuska sig till allting? Då är det bara fuska sig! Men vad håller ni på med då? Vi är på media, så vi håller på med fotokamera, så nu bevakar vi den här debatten. Anledningen till att jag valde samhäll var just på grund av att det är en väldigt bred linje. Man kan bli väldigt mycket efter studenten. Och jag är väldigt osäker på vad jag vill bli efter, så det var nog största anledningen till att jag valde det. Det som fick mig att välja samhällsprogrammet är att jag har varit väldigt inriktad på att jobba med någonting inom polis eller kriminologi eller jurist kanske. Och då får jag all behörighet till det genom att gå den här linjen. Samhällsprogrammet, det är ju ett högskoleförberedande program som handlar väldigt mycket om samhället, människan och individen. Vi har ju på samhällsprogrammet här inriktning, beteende och media som vi jobbar med. Om 5 år så förhoppningsvis så jobbar jag som kameraman på kanske något tv-bolag eller är kameraman i filmer. Efter gymnasiet så har jag läst ett basår naturvetenskapligt på universitetet i Karlstad. Och sen nu i höstas så började jag läsa till ämneslärare i Göteborg med matte och naturkunskap. Men jag tog ett studieuppehåll så nu jobbar jag som vikarie. Ja, förhoppningsvis om 5 år kanske jag på Solberga lär ut matte och naturkunskap. Men är du säker på att de inte var ovänner? Ja, det var bara på skoj det. Så går det till när det är debatter och då kan man också få argumentera för en åsikt som man egentligen inte har själv. Så är det på samhället. Men vad är det här då? Ja, det är mönster och grejer. Men vad gör ni då? Ja, jag vet inte. Men vad gör ni då? Ja, jag vet inte riktigt. Jaha. Vad hände där inne då? Jag vet inte. Nej, så är det på teknikprogrammet. Det är lite klurigt, ser du. Jag tycker de ska välja teknik för att det är en väldigt bred linje. Alltså man kommer få... Det finns väldigt mycket du kan utbilda dig till inom teknik. Och teknik är ju framtiden. Jag tror man har en fördel inom alla olika arbetsområden om du har en bakgrund inom teknik. Teknikprogrammet är ett program där ni får tänka själva, ni får lära er lösningar, problem. Vi har ämnen som programmering, konstruktion, givetvis tillsammans med svenska, engelska, matte, fysik och så vidare. De allra flesta av våra treor som går ut ifrån Solberga gymnasiet, de hamnar på universitet och högskola. De läser till ingenjör av något slag. Där har vi ju flera val, vi har även yrkeshögskolor, men förutom då 3-årig och 5-årig civilingenjör och högskoleingenjör så har vi även 4:e året som finns i Karlstad, där det blir så kallad gymnasieingenjör idag. Mitt drömyrke, förhoppningsvis som jag känner nu, så kanske jag jobbar som sjöingenjör då, alltså sjökapten. Det var väldigt enkelt för mig att börja teknikprogrammet av anledning att jag alltid tyckt att det är kul med programmering och kodning och den typen av problem. Men sen så började jag på Chalmers och studerade data där i 3 år.
Efter utbildningen så gjorde jag extrajobb och fick jobb på en konsultbyrå. Och då var jag konsult på Ericsson först. Och sen så flyttade jag hem till Arvika och började jobba på Tixter. Här på Solberga är det faktiskt en del trappor då, så att man behöver ju liksom hålla sig igång. Jag tänkte vi skulle ta och rejsa lite grann här. Ja, men det tycker jag. Ja, först upp, vi startar på tre. 1, 2, 3! Var så gubbe vägen idag? Morgan! Ja, jag kommer. Se det, bra kämpat. Om du vet, här på Solberga så har vi ju Solberga-klassiken. Och då håller vi på med cykel, simning, skidåkning och löpning. Och sen har vi även Sollift då, idrottsföreningar, och de har olika turneringar och sånt där. Så du behöver hålla dig i trim liksom. Ja, tack för den motionen då. Haha, vad skumt. Ja, det är väteperoxid och diskmedel, och så tillsätter vi en katalysator som utlöser den här reaktionen. Men du, måste man vara smart för att gå på natur? Ja, du. Nej, det behöver man inte, men man blir definitivt. Naturprogrammet skulle jag säga är för en person som har intresse för matte och de andra naturvetenskapliga ämnen då, som fysik, biologi och kemi. Eller om man, som jag visste inte riktigt vad jag skulle göra, men jag tänkte ändå att de här ämnena är någonting som ändå kan ge mig en bra grund i livet, för jag tycker att det är väldigt allmänbildande ämnen. Jag anser ju att natur är, precis som alla programmen, liksom om du väljer efter vad du tycker är kul. Så om du tycker matte och typ kemi och biologi är roligt, så borde du ta natur. Eller om du bara tycker att det är lite roligare med träningslära till exempel, en av våra inriktningar. Om du tycker det är kul med idrott så kan du också välja natur. Naturprogrammet är ett väldigt roligt program där man får lära sig mycket om problemlösning. Och så är det mycket att räkna. Men det betyder inte att det bara är en tråkig matte som man kanske känner från tidigare, utan man fördjupar kunskaperna. Det blir mycket roligare ju mer man lär sig. Det blir lättare ju mer man lär sig. Och som sagt, det är mer att man lär sig problemlösning. Det var ganska oklart för mig vad jag skulle bli, speciellt när jag gick på högstadiet, så visste jag inte alls vad jag skulle bli. Sen så fanns det ju en idé under gymnasiet om att jag ville bli läkare. Nu jobbar jag som ST-läkare här på Arvika sjukhus och Centralsjukhus i Karlstad blandat. Så att det är en specialisttjänstgöring om ortopedi, så man blir ortoped om man är färdig. Nej, men jag tyckte det var väldigt bra för mig som inte riktigt visste vad jag ville göra egentligen, men ändå hade en ambition. Samtidigt var jag inte tvungen att bestämma mig då. Efter programmet så hade man ju behörighet till alla program i hela Sverige. Och det är en enorm styrka. Ekonomiprogrammet här då. Här inne. Nej, men Morgan, det är ju avspärrat. Äsch, det bryr vi oss inte om. Kom. Nej, men kolla Morgan, ett mord. Nej, det kan faktiskt vara ett dråp på. Det kan faktiskt vara ett nödvärn. Men vad gör ni här då? Här står vi och jobbar med företagsekonomi. Och jämför gammal och ny reklam. Jo, men jag valde väl ekonomi just för att det är en bred linje och det är lätt att bygga vidare på en bra utbildning beroende på hur det blir i framtiden då? Jag valde ju ekonomiprogrammet för att jag var tänkt att läsa vidare till kanske civilekonom eller möjligtvis någonting inom juridik då. Så det var en ganska bred linje. Roligaste åren jag har haft studiemässigt faktiskt, och även med en väldigt bra klass. Så det har varit helt fantastiskt faktiskt. Ekonomiprogrammet är programmet för dig som är intresserad av att lära dig mer om juridik eller ekonomi. Du kan tänka dig att du jobbar inom rättsväsendet i framtiden. Eller jobbar som revisor kanske. Eller ekonom. Så att det är rätt så brett på det sättet. Jag tycker att ekonomiprogrammet är för någon som vet att man vill plugga vidare efter. Men att man kanske inte riktigt vet vad man vill bli. För det var jag. Och ekonomilinjen är då en bred linje. Man får med sig mycket ämnen som öppnar många dörrar. Och nu har jag gått ett år
på civilekonomprogrammet i Karlstad. Andrine! Hej! Nej, men här var du. Läser om Napoleon. Jajamän, här lär man sig allt om natur och kultur och historia. Ja, jag förstår att du kan mycket om historia, men finns det någon annan än du som vet mycket om skolan? Ja, rektorerna. Häng med mig, ska du få träffa dem. Tasursgymnasiet är en skola där man kan hitta alla möjliga olika framtidstankar och det gör det en väldigt spännande skola. Vi har elever som vill olika saker och det gör det också väldigt intressant att jobba här och gå här som elev också. Oerhört mycket samarbete med branschen skulle jag vilja säga, och det är ju nödvändigt eftersom att vi har yrkesprogram. Och vi har bland annat Teknik College där vi samarbetar tätt med branschen här i närområdet. Och så har vi Vård- och omsorgscollege som för Västra Värmland. Och naturligtvis så har vi också ett gott samarbete med andra branschorganisationer, för det måste vi ha. Det blir bra kvalitet för våra elever. Ja, först i ettan så har vi ju miljöpraktik, där är vi ute en vecka och får med och igen kolla liksom hur det går till. Liksom. Sen kan du välja inriktning efter. Okej, i tvåan går vi 8 veckor på praktik och vi får göra lite mer då, för att då får vi använda olika maskiner och sånt där. Så det blir lite mer allvar och mer realistiskt. I trean då har vi 12 veckors praktik där du har möjlighet att ta 2 veckor i Tyskland och göra praktik där. Efter de går ut så börjar man sin lärlingsperiod. Nu har vi ett nytt yrkesutbildningsavtal. 36 månader efter avslutad gymnasieutbildning så blir man då färdigutbildad. Då. Och då var han ett yrkesbevis helt enkelt. Och då är han fullbetalad. Som det ser ut nu så ser det mycket bra ut i byggbranschen faktiskt. Det har varit tryck, verkligen bra tryck. Nu jobbar jag på Kitbygg och har varit här i 10 år faktiskt. Första 5-6 åren som snickare då. Och nu har jag gått över till att vara arbetsledare och hjälpa till lite på kontoret med diverse sysslor. Nu är det faktiskt min tur här. Ja, till en början så lär man sig ju först grunderna då, inom svets och sen inom fräse manuellt och svarve manuellt då. Vi får lära grunder och sånt senare när du blir lite duktigare då. Så börjar man med datastyrda maskiner då, CNC och så. Men, och sen när du kommer in i tvåan och väljer inriktning då, så får du välja antingen svets eller maskin då. Och då blir det ju mer och mer datastyrt på maskin då. Där det blir nästan bara CNC och sen får du rita i program och sen på datorn. Och på svets då istället så får du ju lära dig mer grundigt om olika svetsmetoder. Du kan lära dig allt möjligt om svets. Ja, det både i tvåan och trean så har du praktik då. Men den längsta är ju i årskurs 3, för då är det ända fram till studenten. Ja, för mig var det ju väldigt bra då, för jag fick ju jobb före jag tog studenten i trean. Så det var liksom färdigt direkt. Ja, nu jobbar jag på GoodTech. Har gjort i 2 år. Men första året så var jag på Perfekta Industrier då. Men Fanny, är du med på barngympan? Man behöver ju bara ha barnasinne. Jag tror det är ett stort plus att ha barnasinne. Men kom, ska vi höra lite grann om ledarskap också.
Det är ett program där man lär sig om barns lärande och utveckling och även hur man blir en bra ledare. Ja, vi har ju lärt oss hur man blir en bra ledare genom olika aktiviteter som vi har haft. Vi har till exempel KM, 1, 2, 3 på is och tomtesmyg. Och sen har vi också barngympa där man får en barngrupp som man ska lära sig att vara ledare till helt enkelt. Barn- och fritidsprogrammet är ju ett program som riktar sig till om man vill arbeta med människor och stödja människor. Framförallt barn, men även äldre människor som har någon funktionsnedsättning. Och ämnena som vi läser på barn och fritid handlar om pedagogik. Så vi lär oss om barns lärande och växande och utveckling. Vi lär oss mycket om kommunikation och om ledarskap, hur man leder barn och ungdomar genom en aktivitet. Det är mycket planering av aktiviteter och sen genomför man det med barnen. Det är ett väldigt bra program för det är ett brett utbud vad du kan bli. Du kan bli allt från polis till förskollärare. Det ger dig behörighet till universitet. Du har även blandat studier med APL, som heter när man är ute i verksamhet och jobbar. Där man liksom ser hur det funkar i verkligheten. Jag var i stort sett min APL på samma plats. Det gav mig det jobbet jag har idag. Och idag jobbar jag som elevassistent i en klass och resurs. Du borde nog inte pilla dig. Ja, men 3 år för att koppla lite el. Ja, men det är inte så lätt som du tror. Du, jag tror jag klarar det här. Nej. Ja, jag går el- och energiprogrammet med inriktning automation. Ja, automation är en inriktning där du lär dig att jobba inom industri, fastigheter och koppla typ elscheman och grejer. Det är inte särskilt mycket förkunskaper man behöver. Det är en bra blandning mellan teori och praktiskt. Ja, vill man använda både hjärna och händerna så tycker jag man ska gå el. Vi hade APL i 2 perioder, en i 2:an och en i 3:an. Och under cirka 8 veckor. Under min praktikperiod i 3:an så tog jag kontakt med min nuvarande chef och frågade om anställning. Och han var intresserad av att anställa mig. Det kan se väldigt olika ut vad vi gör på en dag. Det kan vara stora nybyggen till mindre privatkunders jobb hemma. Så. Men vad ligger du här och grinar för? Har inte du skadat dig för mig? Nej, jag var jättebra. Kom nu. Jag tycker att man ska välja det för att om det är någonting som du brinner för, om du vill jobba inom vården, så är det en bra start att börja här, för då lär man sig väldigt mycket. Man behöver ju inte liksom gå yrkesvägledare, man kan gå studieförberedande också om man vill plugga vidare. Så det är en stor möjlighet för att komma in i vården. Ja, det är program som riktar sig till elever som tycker om och möter människor i vården och ja, på alla olika situationer som vi förbereder dem till. Det här är både studieförberedande och yrkesskola. Så att man kan läsa vidare till polis, till sjuksköterska, psykolog, kurator. Det finns många olika inriktningar att välja på. Vi har ju ett vård- och omsorgskollege och vi har nära samarbete med branschen, så vi uppfyller branschens kriterier. Så de har ju APL inom SÄBO, särskilt boende och hemvården, och, eller inom LSS och på sjukhuset i regionen. Det är väldigt kul för att man sitter mest och läser om vad man gör liksom, men när man kommer ut så får man verkligen vara med och testa sig fram och kolla hur man gör, hur andra tänker, så att man inte bara kollar från sitt egna perspektiv. Och från skolans? Jag tog min inriktning var studieförberedande, för jag vill plugga till fysioterapeut i framtiden. Just nu jobbar jag på Arvika sjukhuset, avdelning 79. Så jag började sedan april, så jag trivs jättemycket. Och mycket medicinskt och det är perfekt här. Alltså vårdomsorg är för personer som vill jobba med människor, vill, de som vill hjälpa andra och vill se folk må bra.
det är något fel på den här bilen. Ja, men vi tar in och kikar på den då. Ja, det tycker jag verkligen. Ja, då ska vi se vad fel det är då. Jag vet vad det är. Kamremmen. Fordonsprogrammet är ett program för dig som vill gå och lära mycket om teknik. Det kan också vara ett program som riktar sig till dig som är intresserad av lastbilar eller till och med att köra lastbilar. Och lackering naturligtvis. Ja, det är ganska vettigt att vi får komma ut och titta hur det känns. Då. I och med att vi går 3 år så får vi få ett jobb. Sen då, för praktiken kan ju leda till ett jobb. Då. Så 95% av praktiken kan ju leda till ett jobb. Så det är ju ganska lärorikt. De 3 åren på Taseruds gymnasiet var jättebra. Framförallt gemenskapen med klasskamrater och även lärare. Praktiken gav ju väldigt mycket, för där blev det ju verklighet på något vis. Liksom. Det är en sak när man sitter i skolbänken och en annan när man kommer ut. Jag hamnade på Helmia i och med att jag hade praktik och ja. På den vägen var det en provanställning, helt enkelt. Vad fan, ni sitter där och spelar? Var du en rörmokare? VVS-monter. Ja, VVS och fastighet är en väldigt bred linje, en bred inriktning liksom. Du kan få ha möjlighet till väldigt många jobb liksom, och det finns mer jobb inåt. Ja, det är ett program som vi säger kan komma hit och behöver inte ha förkunskaper på någonting. Vi tar dig från scratch när du kommer. Och dag 1 och så bygger vi sakta på under 3 år. Och går den sen VVS som jag jobbar på, då har den ju även 2 års lärlingstid efter avslutad skolgång här. Och sen är en färdig rörmontör. Men den har lön redan första dagen som lärling. Jag tycker att praktiken är det bästa med skolan, för det är det man lär sig som mest. Då får de vara med ute och se liksom hur montörerna gör och lära sig liksom genom att se och göra det här. Vi är ju 8 stycken på varje inriktning. Så vi brukar lyckas att eleverna får praktikplats där de vill. Och det innebär ju att som Lukas till exempel, han har ju fått vart i Årgäng, för han bor i Årgäng. Och vi försöker ju att fixa det så. Plus att vi har så bra samarbetspartner, inte bara Termia. Vi har Zoma Term bland annat och vi har Svegon. Som vi har mycket nytta av med studiebesök och ligger alldeles nästan runt knuten här, så att det tar bara 5 minuter till alla dessa ställen. Behöver du hjälp? Behöver du hjälp? Men fan är det du? Jag försöker ju starta någon business. Men du, kom så går vi till handelsprogrammet så får du lite hjälp med det här. På handelsprogrammet lär man sig mycket om möte med kund och hur man ska bete sig i butiker och sånt. Jag tycker om borde välja handel för att det är väldigt lärorikt och man lär sig mycket om hur man möter kund, men även så här bemötande av personer i allmänhet. Det är väldigt lärorikt. Ja, men jag tycker att det är för de här eleverna som vill göra saker praktiskt men ändå ha kvar den här teoretiska ådran. Elever som känner att man vill jobba med människor men också få göra det i verkligheten så att säga. Inte bara lära sig hur man beter sig på människor utan faktiskt få träffa människor och göra det på riktigt. Logistiskt så ligger vi på ett bra sätt. Vi har ju närheten till Charlottenberg med ett stort köpcenter och vi har även mycket samarbetspartners här i Arvika kommun. Så vi försöker ju vara ute så mycket som möjligt på olika studiebesök eller på praktiker eller på i olika sammanhang försöka samarbeta med de här olika parterna, absolut. Klas! Ja. Se här Fanny, här ska vi träffa Klas. Ja, vilket program är du ifrån då? IM, möjligheternas program. Möjligheter.
Möjligheternas program. Vad är det? Häng på mig, får du se. Läsa upp minst 12 betyg så att jag kan komma in till Solberga, för jag vill läsa, jag är intresserad inom teknik. Så det finns en program som kallas för teknikprogrammet. Just nu är jag väldigt fascinerad inom vetenskap och så det skulle vara väldigt häftigt. Men koda skulle också vara ganska coolt jobb, tror jag. Det här som är spelutvecklandet eller animera. Som 10 år, då sitter du och gör tv-spel då? Ja, jag vet. Ni har ju nämnt det som möjligheternas program. Och det är det ju. Alltså här har man då möjligheten och dels få sina betyg som man kanske då inte har lyckats med under grundskolan. Det kan också vara så att man kommer ny till Sverige. Att man då också behöver dels lära sig svenska språket. Men också såklart få sina betyg, även om det kanske inte leder till en till ett nationellt program, så kan det leda till någonting annat i framtiden. Alltså jag kan säga att det är väldigt, väldigt bra och stor möjlighet faktiskt. Och speciellt som man kommer från ett annat land och inte kan liksom språket och sådär. Så det där är ju som det startar ju därifrån, det är grunden. Och det är väldigt bra möjlighet så att kunna komma och ta nästa steget och komma vidare. Så gick jag i EM i språk ungefär 1,5 år. Så fick jag alla mina betyg och sen sökte jag på gymnasiet. Och på gymnasiet gick jag handel- och administrationsprogrammet.